Därför så är det viktigt att inte köpa Rysslands bild av att de är oövervinneliga. Inte köpa pratet om att det mest sansade eller mest realistiska, även om man nu tycker illa om det, vore att Putin får åtminstone delvis som han vill. Det har funnits sådana röster förut bland Greiders företrädare, andra socialdemokratiska tidningstyckare, när en annan blodtörstig diktator härjade i Europa. Tänk om den linjen hade fått råda istället. Tänk då vilka konsekvenser det hade kunnat få för den långsiktiga utvecklingen av fred och demokrati i Europa och för de människor som Hitler hade fått lov av omvärlden att lägga under sig. Tänk om Churchill hade låtit bli att skicka upp brittiskt stridsflyg för att möta tyska Luftwaffe för att undvika att eskalera konflikten. Ja, det hade ju varit mer klimatsmart att låta bli också.